want it up in Savannah. I don't think it will, because I'm not going. Can't hold a grudge forever. Det här, förstår du, Andersson, det var en puss. Vad sa du? Ja, varför man gör så där, ja, Ulla? Ja, men för att det är skönt. Och så för att visa att man tycker om varann. Vad sa du? Ja, det var alldeles riktigt. Det har du lagt märke till, ja, att det var en av var sort som stod där och pussades. Det är rätt. Vad då? Ja, det är också rätt, ja, att Ulla och jag är också en av var sort. Mm. Vad sa du? Oj, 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 han har sin uppmärksamma dag idag. Han har också sett nämligen att du har två bullar där fram. Ja, och det har det. Inte jag. Det är alldeles rätt, Andersson. Det kan du ha till minnesregel. Flickor har bullar och pojkar har inga bullar. Det är likadant med alla levande varelser, förstår du, med djuren också. Att de har bullar? Nej, inte att de har bullar, men att de är två sorter. Hanar och honor. Ja, det är jag. Det här är hönor, de är flickorna. Och det här, det är tuppen, han är pojke. Oj, vad han galer. Det syns ju väldigt tydligt skillnad mellan dem, eller hur? Ja, det gör det. Och de låter också mycket olika. Men det är en sån här igelkott. Mm. Kan du säga om det är en igelkott-tant eller en igelkott-farbror? Det kan jag inte. Hur ska man kunna skilja på hanar och honor bland igelkottar? Det vet jag inte. Men huvudsaken är ju att de kan det själva. Mm. Det sticks nog rätt bra när man pussas när man är igelkott. Mm. De försöker i alla fall. Det här, Andersson, det är du och din fru. Vadå? Nu har hon fått nippran, säger han. Vadå, fru? Nej, vadå det? Örjan Nordström som har ritat den här teckningen, och han tyckte att du skulle ha en liten fru. Du förstår, Anders, att det är så här, va? Att vi delar upp oss två och två i en av varje sort, så blir man man och fru. Mm. Och det behövs en av varje sort för att man ska få barn och bli mamma och pappa också. Det kunde väl vara trevligt för dig att ha en fru till sällskap där uppe på månen. Vad sa du? Äsch, säger han, inte vill jag stå där och pustas, jag har väl annat att göra. Det här då, titta, här har Eva ritat dig. Jag vill se er, står det. Och här då, här har du vattkoppor i hela ansiktet fullt. Vad sa du? Ja, nej då, det är inget farligt, det går fort över. Här är en fin liten gubbe, tycker jag. Eller vad är det? Det ser nästan mer ut som en flicka, hörru. Vilket är du egentligen? Mm. Vilket är... Ja, det vet jag ju inte, säger han. Men jag har i varje fall inga bullar där fram. Men vilket skulle du helst vilja vara då? Ja, vadå? Ja, det vet jag ju inte heller, säger han. Vad är det mer för skillnader då? Killarna kastar mer sten än tjejerna ibland. Flickorna gråter mer än pojkarna. Sen är de liksom mer nyfikna. Pojkar är så städiga och ska bestämma jämt. Det är klart, om man bråkar så får man ju bestämma. Fast jag tycker alla ska få bestämma tillsammans. Flickorna nyps mycket mer än pojkarna. Flickorna rycks i håret och skvallrar. Pojkar retas mycket mer än flickor. Flickor retas mycket mer än vad pojkar gör. Jag tror att killarna är modigare än flickorna. Och också starkare än flickorna. Pojkarna är mycket starkare än flickorna. Och flickorna är mycket listigare än pojkarna. Flickorna är snällare än pojkarna. Tjejer och killar är bra på att krama varann. Ja, och kramas, det är ju som sagt var rätt skönt, Andersson. Så att när pojkar och flickor säger att de inte alls gillar varandra, då tror jag ofta att det är mera på skoj än på allvar. Vad sa du? Jaha. Sysslar de med olika saker också, undrar han?
Jajamensan, stup i kvarten så håller hon på att torka disk och sparka fotboll och petar sig i näsan och byter samlarmärken. Jag hoppar rep och skvallrar och vaktar lilla syrrad och ringer till Kalle. Och välter saftglas och spelar ishockey. Och ringer till Lasse. Och välter saftglas. Ja, och ringer till Stina. Och välter saftglas. Och leker med dockor. Och ringer till Urban. Och välter saftglas. Och ringer till saftglas. Och välter Urban. Och ringer till... Vad sa du? Va? Ja, så. Ja, det var inte alls så han menade, utan han menade om pojkar gör andra saker än flickor gör. Det tror jag väl. Det var mest förr i världen som det var så, va? Då kunde det vara väldigt stora skillnader. Alla barn fick lära sig att alltid vara lydiga och sitta still på stolen och aldrig säga emot de vuxna. Och flickorna, de skulle vara särskilt snälla och helst leka med dockor eller något annat stillsamt. För det var väldigt viktigt att de inte smutsade ner sig. Gråta fick de gärna göra, för det tyckte man passade för flickor. Men de var tvungna att hålla sig rena. Ja, är det inte bra då att hålla sig ren, undrar Andersson? Jo, men det är ju tråkigt att aldrig få smutsa ner sig någon gång. Titta på min mormors mormor här för att se, som måste gå omkring och spatsera så fint. Fast... saker i smyg. Fast bara i smyg förstås. Och vad söt din mormors mormor. Det här är min farfars morbrors systerdotters kusinbarn. Jaha. Pojkarna, de lekte också med dockor. De lekte med soldater. Pojkarna fick leka med soldater för att de skulle bli tappra och modiga och käcka och klämmiga. Pojkarna fick aldrig gråta. Vad sa du, Andersson? Inte ens om de slog sig jättehårt. De slåss hela tiden. Nej, då blev de retade för lipsillar, förstår du. Vad dumt. Alltså. Och sen tyckte man att det var väldigt fint att dela upp det, så pojkarna gick i pojkskola och flickorna i flickskola. Men det var så dyrt, så det var bara i såna här väldigt rika, fina familjer man kunde ordna det så. Oj, jag undrar om mammorna var så här finklädda till vardags. Papporna då? De var familjens överhuvud. Fast de hade ju ett och annat för sig när ingen såg dem förstås. De med. Mm. Det här är min farfars farfar. Det där var som sagt var förr i världen, Andersson. För nu för tiden finns det inga barn som håller på att larva sig om att pojkar och flickor skulle vara annorlunda eller så. Det är bara väldigt urgamla människor som håller på det viset. Jag kommer ihåg på min tid när jag var liten, då hade de tjejlopper. Det har de väl inte nu för tiden. Det var ju bara något dumt prat som pojkarna höll på med. Det gör de aldrig numera. Ja, så dumt var det väl inte, för nog fanns det tjejlopper alltid på min tid. Det var det värsta jag har hört. Om barna skulle höra vad du sa så skulle de tro att du var tokig. Nej då, jag sparade till och med en sån där tjejloppa. Stora och läskiga var de. Jag har en här, så här såg de ut. Det där! Det är ju en pojkloppa! Är det? Såna fanns det gott om på min tid. Är det en pojkloppa? Ja. Att man kan ta så fel.
Ja, så där höll de alltså på förr i världen att lära sig Andersson. Va? Men numera är det aldrig några barn som säger att pojkar är bättre än flickor eller flickor är bättre än pojkar. Aldrig. Men det finns förstås en del vuxna som håller på att lära sig fortfarande. För de är ju lite gammalmodiga, vet du. De håller på att säga så här att du som är pojke ska väl inte gråta. Eller också säger de, och vilka pojkfasoner hon har, flicka. Mm. Och det, de gör minsann olika saker också. Vem kör flygplanen? Jo, det gör han. Vem passar upp och serverar i flygplanet? Det gör hon. Vem är president och fattar beslut? Jo, en han. Vem sköter sjuka och vem städar golven? Nästan alltid är det en hon. Vem skriver på maskin och vem svarar mest i telefon? Jo, det gör ju hon. Och vem brukar mest få vara med barnen? Sitta i sammanträden, vara soldat. Oftast är det en han. Och varför är det nästan alltid en han? På varenda bensinmack. Och bakom nästan varenda lucka på posten. Varför sitter det alltid en hon? Kan ni svara mig på det? Ja, ibland blir man ju så arg när man tänker på det här. Så man vet inte vad man gör. Kan inte du stämpla kanske? Jo. Ja, och skriva kvitton. Jo. Och klistra på frimärken. Jo. Gör det då. För nu är jag trött på det här och nu åker jag hem. Postkassörska till att kunna flyga. Det är inte många damer som kan flyga. Nej, men det beror ju bara i så fall på att de inte har lärt sig det, damerna. Och det finns ju faktiskt en massa saker som inte herrar kan också. Vad skulle det vara? Flyga. Kan du det? Nej. Du, Andersson, du svarar aldrig på vad du egentligen helst ville vara. Vill du vara pojke eller flicka? Ja, vad svarar du på det nu då? Vad sa du? Ja, det kan göra detsamma, säger han, för de verkade lika trevliga allihop. Ja, du är ju klok som en räka, Andersson. Ja, det var slut. Vad sa du? Jaha, nej, nej. Men några bullar på framsidan, det är han inte intresserad av. Nej, men det är nog lika bra att du fortsätter att vara precis sån som du är, vet du. Vadå? Åh, vad klok han är idag. Vadå då? När han säger ungefär så här att om man håller på och skojar med varandra om tjejlopper och sånt där, det gör ju inte så mycket om det är på skoj. Nej. Men sen när det blir fråga om viktiga saker som att välja yrken och sånt där, då måste det ju vara rättvist, för då är det ju mera på allvar. Bra sagt. Vad sa du? Vadå, bullar? Ja. Åh, nej, det har du fullständigt missförstått. Vill du ha ett äpple, Ulla? Ja, visst. Tack. Varsågod. Tack. Jo, du, Ulla, vi har ju suttit och skojat hela tiden här om att det inte är någon vidare skillnad på vad pojkar och flickor gör nu för tiden, utan bara för. Men det är ju inte sant egentligen, för det är ju skillnad, va? Ja, det är både det med barn och vuxna. Mm. Jag undrar hur det skulle kännas att vara flicka, ja. Ja, när jag skulle känna sig vara pojke, ja. Ja, länge skulle man nog inte stå ut. Nej, länge skulle man inte stå ut. Fast kanske en dag till exempel skulle vara skojigt. Om jag vore flicka för en enda dag, då skulle jag dockor i barnvagnar dra och klappa och gulla med en ponnyhäst och bjuda in flickor
flickor när jag får ha fest, och en mössa till faster Märta, det skulle jag sticka. Och allt som man inte törs när man inte är flicka. Om jag vore pojke för en enda dag, då skulle jag snickra vad pojkar vill ha. En bil utav bredlappar och gamla hjul, och båtar och tåg och allt sånt som är kul. Och sen skulle jag då till killarna ge dessa grejer, så lovar de nog att aldrig vara dumma mot tjejer. Det kanske vore väldigt nyttigt att byta sådär någon gång. För då skulle man ju veta hur det känns att bli tråkad för att man är flicka eller för att man är pojke. Mm, eller för att man inte kan flyga. Mm. Oj, vad hon kan flyga, den där postkassörskan. Det var fantastiskt. Man var rädd man är att hon ska ramla ner. Det säger du bara för att det är en hon som kör, va? Ja, hon är nog den enda kvinnan i världen som kan göra såna där loopingar och grejer. Och det var det dummaste jag har hört. Hur kan du vara så säker på att det inte finns någon annan i hela världen som kan göra så där? Du sa ju själv att det var ont om kvinnliga flygplanspiloter, det sa du ju. Det har väl inte jag sagt. Var det jag som sa det? Ja. Ja, är det inte det då kanske? Nej, då, det finns bara hon. Hörru du, det kan du inte vara säker på. Det kan finnas massor av andra tjejer som kan flyga. Det är lätt att säga, sitta och säga bara när man aldrig kan få svar på frågan alltså. Varför kan man inte det för? Jo, för att programmet är nämligen praktiskt taget slut. Andersson. Ja, hej då Andersson, vi ses nästa vecka.